Facebook-sidan Skapelsen, som jag gillar mest för att få deras notification, hade publicerat ett videoklipp från en mer eller mindre galen amerikan som river ner evolution och ateism. Och han tar upp framförallt fem punkter som jag känner är lite grann rabblande utav det ryktespridning som kreationismen egentligen har sysslat med den senaste tiden. Och han börjar med att säga att evolution inte är vetenskap, och han hänvisar till två saker där. Det ena det är att evolution inte är ett observerat fenomen, och det andra är att vetenskap bara sysslar med observerbara fenomen och därför är inte evolution vetenskap. Och det är fel på båda punkter. För det första så är det så att icke direkt observerbara fenomen kan undersökas av vetenskapen. Vi har till exempel teoretisk fysik. Och för andra så är det så att evolution är observerat. Vi kan se förändringar över generationer. Och i anslutning till det så säger han också att det heter teori. Men teori är en vetenskaplig term som betyder ungefär förklaring. Och jag tror att de flesta känner till det här, men uppenbarligen så tyckte Facebookgruppen Skapelsen att det var värt att publicera. Han nämner termodynamikens andra huvudsats, som alltså inte har någonting med biologi att göra utan med energifördelning att göra. Till exempel hur värme fördelas i ett system. Ett slutet system ska jag faktiskt säga. Han hade också ett argument som liknade argumentet med en tornado som sveper över en soptipp och bygger en Boeing 747. Det argumentet faller av samma grund. Det handlar inte om ett biologiskt system. Man skulle lika gärna kunna tänka sig miraklet med att sex leder till barn, som också strider emot termodynamikens andra huvudsats och som också strider emot intuitionen om att en tornado inte kan bygga ett flygplan. Och slutligen så säger han att naturen vittnar om skapelsen, vilket jag skulle säga är John Lennox viktigaste argument. Att man kan se spår av skaparen i skapelsen. Men det är en premiss och inte ett argument. Tack för uppmärksamheten.